en helt gudomlig kväll. Minus 6 grader ute. En fantastisk solnedgång. Vi har satt upp foten till fåglarna. Hämtat en gran som vi har satt lite fint ljus i. Och som kan fåglarna kan gömma sig i. Det blir som en liten skog. För alla de små liven. Där ska ha mat när det är som kallast ute. Titta så fin stapfen har gjort. Och där sitter en liten. Ja, vad fan. Det glömmer vi bort. Men mat var den i alla fall. Och här står stapfen inne i huset. Och igång med kvällsmaten.